Hej då Lis. Vi bara pausade. Ska du hälsa på Hanna och tigga lite? Ja. Hej då Lis. Säger du? Hej. Ja, nej. Aamu. Får inte gå in i folks ryggsäckar. Det är ganska stängd. Du, hon är en expert på att ta sig in i grejer. Och stjäl folks ficka. Hej god man. Ja, det var du, en del av dig. Det var tänder. Du, vi är en bit upp från där vi var. Ja. Men det är också det här perspektivproblemet man har. Ja. När man satt där nere så såg jag ut här som en liten grusög. Tänkte att det är förrädiskt. Nu sitter man här. Det är större än vad man trodde. Ja. Coolt, säger jag bara. Japp. Då tar vi ett proper varje dag. Det är gäspning från ingenstans. Ja, det är förväntanhetsgäspning. Mm. Förväntan är en av dem. Vilket är lite udda grej. Det var faktiskt på grund av hundar man kom på det. Hundar gäspar alltid när de är förväntansfulla. Och så börjar de se att människor gör också. Säger du precis. Där du. Där bort. Den har inte sett förut. Nej, det är Västersjö där nere. Ja, du menar den toppen där borta? Nej, ännu längre borta. Ja. Det är ju inte Västersjön va? Den sjön som ligger bortåt här. Ja, du menar ännu längre bort? Där nere ligger Västersjön. Nej. Västersjön är den borta. Jag tror vi är så högt upp nu så vi inte ser den längre. Där var Pippi. Ja. Gillar han sover så? Ja, men kom direkt. Vad sa ni? Säger du precis.